Att sitta som spärrvakt i tunnelbanan kan leda till hotfulla situationer. På filmen ser vi ett pistolhot som rubriceras som grovt olaga hot av polisen. Det var i Rågsveds tunnelbanestation vid 20:30 på kvällen den 19 december som spärrvakten fick order av en man att släppa in honom. Vakten svarade att han inte tänkte öppna och då drog mannen fram en pistol i byxlinningen. På bilden av pistolen ser det ut som att hanen är spänd, vilket kan visa att pistolen är laddad. Polisen har inte lyckats identifiera gärningsmannen och vänder sig nu till brottscentralens tittare för att ta reda på vem han är. Efter hotet sprang han mot Rågsveds centrum och polisen anar att det här är en person som rör sig i kriminella kretsar.